5309, Angie skalan för en modell där alla mått är förstorade 5 gånger. Okej, så förstorade bilden blir större än verkligheten, så har vi 5 och 1. B är förminskade till en tredjedel, så har vi bild fortfarande och verkligheten. Det vill säga bilden är ger 1 och den här är förminskad med en tredjedel. Alltså verkligheten är 3 gånger betyder den. Därför om vi ska förminska den i en tredjedel så blir det 3 där, 3 där. Ser ni att varje verklighet är förminskad med en tredjedel. Jag vill inte skriva på det här sättet. Det ska vara så. 1 till 3.